Ja, hejsan, hejsan. Jag heter Gunnar Martin Aronsson. Vet du om att hypnos är någonting som hjälper dig att skapa förändringar på djupet? Hur kan det komma sig? Ja, det är så att hjärnan sänder på olika frekvenser, om man uttrycker så, och tar emot på olika frekvenser. Den vanliga, vardagliga, dominanta frekvensen är det som vi kallar betanivån. När jag sitter och pratar så här så är det så att säga en kommunikation på betanivån från betanivån till din betanivå. Och om jag istället kommunicerar på ett annat sätt som jag markerar lite grann här och nu, så är det som att långsamt och säkert rör vi oss ner mot en annan nivå i sinnet. Här och nu finns en möjlighet att gå till en djupare nivå i ditt eget sinne. Okej. Du märker säkert själva skillnaden i kommunikationssättet. Och den andra kan verka lite udda och märklig, närmast bisarr. Men enkelt uttryckt kan man säga så här att en kommunikation som sker på den så kallade hypnotiska alfanivån, den fungerar på så vis att den klickar in en annan persons hjärna, som man säger så, förmåga att också röra sig till alfanivån. Och då sker det liksom ett möte där, va? Och när det sker det mötet så innebär det att en djupare förändringsprocess är möjlig. Om jag däremot sitter och pratar så här kan man säga att det handlar om mycket enkelt om kognitivt, tankemässigt reflekterande och förnimmande på en slags ytnivå, medan alfanivån är kopplad till de psykiska lägre lagren som gör att vi kommer närmare oss själva. Och det är därför som alltså det är så viktigt att komma till vårt eget centrum. För det är först där som vi kan skapa de förändringar som är viktiga för oss. Visst, vi kan skapa olika förändringar som säger så att ja, nej, nu ska jag resa på mig, så går jag ner och så köper jag en varm korv i centrum. Det är alltså snabb medveten önskan och vilja och genomförande utav det, om jag sen går ner och köper en korv. Men det finns ju också andra förändringar som vi önskar, eller hur? Exempelvis om jag hyser en längtan som vuxen att fortsätta mina studier, men jag gör inte det. Alltså, det finns en tröskel där, va? Det finns en tröskel. Jag vill, jag önskar, men det finns en tröskel där och det gör att jag inte tar steget. Jag tar mig inte stegen som gör att jag kommer över tröskeln. Då kan man säga att det är ett sådant problem som har att göra med en djupare nivå av sinnet. Så, för att lösa den typen av problem underlättar hypnos, hypnotisk kommunikation. Och därför vill jag här inbjuda dig till den här kursen. Och jag vill också betona att hypnos inte är för alla människor. Och därför vill jag inbjuda dig till att pröva en del helt gratis. Prova på del 1 gratis. Del 1 kan man säga är till att börja med en slags historisk genomgång. Det är inte så mycket praktisk hypnos där, men det kompenseras genom att du får ett exempel på, alltså ett riktigt hypnotiskt program som du kan använda och helt enkelt pröva, testa. Känns det rätt? Känns det bra för dig? Så är du välkommen att fortsätta, och i annat fall är det bara att säga nej tack.
För att det är också det är bra för dig, eller hur? I så fall att du får bestämma vad. Och det är bra för mig. För att då vet jag att det här är en person som verkligen gillar det här stoffet, det här materialet som vill gå djupare. Så att du är välkommen till det här hypnosprogrammet. Hypnos som ett instrument och som ett effektivt instrument för personlig utveckling som vi då har här. Och det är då, man kan säga det är 7 delar, men sen också bonusdelar så att du får mera god saker i det här paketet. Och det är väl det centrala som jag vill säga här och nu. Så välkommen. Ta och greppa tag i erbjudandet här om det känns rätt och bra. Testa en del och sen är du välkommen att gå vidare eller släppa tag om det. Frihet är det bästa ting, eller hur? Tack för mig. Det är Gunnar Martin Olsson. Hej då.